och en gång välkomna till Ljudboksklubben. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida så har jag författaren, min bloggkollega och till lika namn Peter Westberg. Och nu sitter vi här igen. Ja. Har du fått någon påminnelse på betalningen för... För hyran här? Ja. Nej, den har inte kommit än, men jag väntar på den. Mm. Idag har vi en gäst. Ja. Lite pirrigt idag, tycker jag. Mes. Jaja, det tar jag gärna. De säger ju det att man ska vara lite nervös, det är då man presterar som bäst. Det är därför allt jag gör blir skit. Japp, precis, för att du inte är nervös. Men innan vi börjar så skulle vi gärna vilja att ni som tittar eller lyssnar följer oss på sociala medier. Vi finns på Instagram, på Facebook. Och alla avsnitten laddas upp på YouTube, Spotify och iTunes. Precis, nu kör vi. Yes. Veckans gäst är gymnasielärare i svenska och psykologi och har på senare år kommit att bli en av våra mest uppskattade författare med, i våran mening, fantastiska böcker som En helt vanlig familj och Goda grannar på sitt samvete. Varmt välkommen säger vi till Mattias Edvardsson. Tusen tack. Kul att ha dig här. Vilken presentation. Hela vägen uppifrån Söderlandet liksom. Hela vägen från Löddeköping. Vad gör man? Till Sundbyberg. Fantastiskt. Ja. Vi kan ju låtsas det i alla fall. Ja. Nej, men det är klart att det är fantastiskt. Det är inte alla som kommer till Sundbyberg. Nej. Ja, nu. Solen sken. Ja. Så att vi har förberett som vanligt ett antal frågor och alltså, jag tycker nästan vi måste börja med alltså, de böckerna som du har släppt. Alltså, jag tittade igenom mina recensioner. Jag tror faktiskt inte att det finns någon författare som har fått femmer rakt igenom på alla fyra böckerna. Så om jag nu var lite nervös, om jag nu tyckte att det här var lite speciellt, så är det för alltså, ja, det, och det, jag vet inte om det färgar hur vi ställer frågor eller någonting annat, men så ligger landet. Peter har ju säkert gett honom sämre betyg. Ja, men han är lite mer elak än vad jag är. Ja, tydligen. Och som sagt, du släppte en ny bok här i våra, eller före sommaren. Precis, i maj. Ja. Berätta lite grann. Vart är vi? Vad gör vi? Vem möter vi? Ja, precis. Alltså jag vill ju skriva en spänningsroman i ungefär samma genre som jag gjort tidigare. Om familjer och om spänning i vardagen, vanliga människor och så. Och så har jag länge velat skriva om min hemstad Trelleborg som jag föddes och växte upp i och sådär. Så att... Och jag tänkte också att om jag ska göra det så kommer platsen, man har så mycket kopplingar och minnen och så från den här uppväxtorten. Så jag tänkte att ska jag skriva om Trelleborg så kommer platsen att bli en viktig faktor. Liksom. Så det kan man säga att det blir. Alltså, Trelleborg är nästan en egen karaktär i den här boken. Skulle jag nu vilja påstå. Med sina olika delar utav... Ja, exakt. Eller områden. Jag har ju stött på många läsare som kommer från småstäder som tycker att man känner igen. Alltså, Trelleborg är inte unikt på det sättet, utan de här småstäderna där man... När man är ung så längtar man därifrån. Det finns inget värre än att sitta fast där. Och sen när man blir äldre så längtar man tillbaka till den där tryggheten. Och som du säger, de städerna. Jag vet att ni har pluggat i Uppsala för 100 år sedan. Så satt jag och pratade med lite folk som var. De kunde vara från Trelleborg. Eller de kunde vara från Arboga som jag. Eller de kunde vara från Karlskoga. Eller de kunde vara från Sollefteå. Eller vad det nu var. Och alla har ganska liknande... berättelser, det är ganska lika sätt att leva sitt liv. Det finns någon form av stadshotell eller centralpunkt som jordaxeln går i där under och så snurrar allting runt omkring och så ja, men och det är rätt fascinerande över. Ja, jag tänkte ganska mycket på den här stämpeln. Alltså, nu har jag flyttat därifrån, men jag bor inte så långt därifrån, så, men liksom den här stämpeln som man
får i en sån stad även under barndomen och tonåren och så. Och hur svårt det måste vara att tvätta bort den. Ja. Liksom att bli någon annan på en sån ort. Och det försöker jag ju utnyttja i boken. Mm. Ja, vi kan inte fastna i småstäder, men som sagt, just den där, att jag tror att många småstadsbor skulle... Jag tror att världen skulle se annorlunda ut om de fick lov att flytta därifrån under ett par år för att sen komma tillbaka för att få lite perspektiv på tillvaron. Och jag menar inte att man har ett fel eller dåligt perspektiv på tillvaron, men det kan vara lite begränsat. Allt ifrån att vi tittar på hur vi ser på främlingsfientlighet till annat. Att våga vidga vyerna lite grann, att faktiskt få vara den som inte... liksom passar in under en kortare period för att sen kunna komma tillbaka. Jag tror att det skulle vara bra. Mm. Ja, fortsätt. Vi fortsätter. Ja, ska jag fortsätta berätta om boken? Alltså, lova mig tystnad. Rent handlingsmässigt så börjar det med en... alltså, ett mord sker. Två personer går ut på en brygga. Jag valde ju den vackraste platsen i Trelleborg. Det är Dalabadet. Det finns en lång fin badbrygga. Och tänkte att där ska någonting hemskt ske. Och då är det två personer som går ut där mitt i natten. Och ett skott går av. Och sen är det bara en person som återvänder. Och sen får man då följa... det är två familjer som står i centrum. Så man får följa... på många sätt kontraster till varandra. Den ena familjen har lyckats bättre rent ekonomiskt och bor i de vackra delarna av stan, och den andra familjen har liksom fastnat i det där gamla sommarjobbet på ICA. Där jobbar man fortfarande kvar, och också när de är i 40-50 års åldern så möts liksom deras barn, blir förälskade i varandra. En sån här klassisk Romeo och Julia berättelse egentligen. Men när jag utnyttjar det här som jag lätt kunde sätta mig in i. Vad skulle hända om mina barn liksom blir ihop med någon vars föräldrar jag gick i skolan med och som då hade den här, ja, man har en stämpel, och det är väldigt svårt att se på människor som man har vuxit upp med på ett annat sätt, trots att det har gått 20 år och de uppenbarligen inte är samma människor. Så, kort och gott, liksom för då är man ju inne på de här sakerna som det ska väl lite grann, och det är... precis som dina andra böcker så är det familjen som står i centrum. Mm. Det är vardag. Ja, i mångt och mycket. Ja, men jag försöker tänka att det här skulle kunna drabba mig själv och min familj. Ja. Alltså, det har väl varit utgångspunkten i alla de här senaste böckerna. Mm. Vad har du fått för reaktioner på Lova mig tystnad så här långt? Alltså, jag har ju fått väldigt positivt överlag. Det är väl du ganska van vid det här laget? Jag lyssnar bara för det positiva. Känner du igen det där? Ja. Sen är man ju så att när man väl hör någonting negativt så är det ju det som man bäst vill säga. Ja. Så av någon anledning är vi ju varför skapta. Men som sagt, jag dels från trelleborgare har jag fått väldigt positivt att man känner igen sig och sådär. Det var ju lite så. Det var någonting man hoppades att Trelleborg... Mm. Jag försökte skildra Trelleborg, som jag gör med alla mina karaktärer, att det ska inte vara en förskönad bild. Mm. Men jag hoppas ändå att min kärlek till stan lyser igenom. Och dels också andra... Alltså, det var jag också lite rädd för, att det blev för mycket Trelleborg. Men som jag sa innan, att många andra har sagt att ja, men jag är uppvuxen i Växjö. Det var exakt likadant där. Mm. Ja. I den staden... Just det här med att det finns olika, i Trelleborg är det då öster och väster, har funnits historiskt sett liksom, en väldigt tydlig uppdelning. Och
tydligen är det ju så i många städer att ja, är man uppvuxen på ena området eller andra så finns det. Om man går till olika skolor och så. Ja, är det liksom, ja, nej, men som jag sa, man känner igen sig. Det är lite som uppvuxen i Västby på rätt sida av järnvägen. Ja, ja, alla uppdelningar är så. Som sagt, hur du är lärare i grunden, där svenska är ett av ämnena. Hur började skrivandet utav skönlitteratur och inte bara pluggskrivande och rättande utav uppsatser eller vad det nu står? Ja, precis. Det har alltid funnits egentligen. Redan sedan jag var barn så har jag skrivit och gillat att skriva och berätta historier och sådär. Tänkte väl att jag kanske skulle bli journalist för att få skriva, för att jag trodde väl att författare kan man ju liksom inte bli när man är uppvuxen i Trelleborg. Nej, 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 det går inte. Det var liksom väldigt långt borta att man skulle kunna bli författare. Så att det fanns väl en dröm, men den kändes inte realistisk. Men jag skrev ju så jag tror på gymnasiet kanske så skickade jag in mitt första manus till förlag, vilket jäkla tur att det inte blev ut. Men sen fortsatte jag skriva, alltså som man skrev väl 50 sidor och sen tröttnade man och så fick ett ryck på sommarlovet när man inte hade något att göra och skrev en massa och så. Men det blev liksom aldrig riktigt. Förrän jag var väl, ja det var ju då 2010 någonting där som jag bestämde mig för att nu ska jag verkligen satsa på allvar och försöka få ut det. Jag gick aldrig någon skrivarkurs, det var jag för feg för. Men jag plöjde liksom alla skrivhandböcker och läste på nätet och så. Men jag var sådär att, ja men det har också säkert med min bakgrund att göra att jag berättar liksom inte för folk att jag fixar inte något Instagram-konto med att nu ska jag bli författare, utan det var typ min familj och mina närmaste vänner som visste att jag skrev annars. Och det var nu därför också som jag inte gick någon skrivarkurs och så. Så jag satt hemma och skrev och sen blev jag refuserad och sen till sist så blev jag antagen. Och först då så sa jag, ja, jag skriver. För debuten kom 2012. Ja, exakt. Mm. 2012. Och ja, men vägen dit, hur till att börja med, vad var debuten? Ja, debuten var ju på ett väldigt litet förlag. Då hade jag blivit refuserad ett par gånger av de största förlagen och framförallt de Forum faktiskt som jag nu då tillhör. Där jag hade långtgående samtal med en förläggare och så. Och med det här manuset då som de... Ja, men jag kände själv att det föll liksom verkligen på målsnöret. Så då tänkte jag att ja, men jag testar alla små förlag som finns och sådär. Och så blev det antaget av ett förlag som jag inte hade en aning om. Knappt visste att det existerade. Ett väldigt litet mikroförlag som gav ut mina två första böcker. Och... den första boken byggde ju på ett verkligt kriminalfall. Jag har alltid varit intresserad av det här med vad som händer. Ja, men jag är väldigt intresserad av polisutredningar och så också. Men har också kittlats väldigt mycket av det här. Vad händer med de inblandade människorna i ett sånt här? Hur påverkas man? Och varför hamnar man där? Varför begår man ett grovt brott? Och varför... Ja. Så att den första boken var ju mer... Jag var ju mer pretentiös på den tiden. Och trodde liksom... trodde att jag skulle bli en litterär författare. Så att det är lite mer litterärt och lite mer pretto. Och därmed är det ju svårt att... Alltså, jag drog mig sen mer och mer åt underhållnings- eller ja, vad ska man kalla det, kommersiell gångbar. Det är väl inte helt ovanligt att man först skriver liksom vad man känner för eller vad tror och sen så att säga, ska jag inte säga rättar in sig i ledet, för det är fel. Men det är klart att har man drömmen om att leva som författare,
ja, då måste man, och det gäller i alla yrken. Mm. Alltså så gäller det ju att man faktiskt, alltså i slutändan så måste någon se till att du får mat på bordet och kan betala hyra. Bra eller dåligt, men... Sen var, för min del var det ju aldrig så att jag, alltså jag gjorde ju inte så att jag kände att jag egentligen ville skriva någonting annat, utan det var mer en övergång. Ja, men det, jag var från början inne på krig och så, och insåg efterhand att ja, men det kanske är mer åt deckarhållet, men det blev ju inte vanliga deckare och så. Nej, det gör ju inte. Men det är ju ändå ett väldigt bra betyg för en debut, även om det nu blev ett mikroförlag, att liksom falla på målsnöret med Forum för debuten. Det säger ju ändå någonting, måste ju ändå påverka självförtroendet väldigt mycket. Liksom att, ja, men, då vet man att då har man någonting liksom. Ja, jo, men det var därför jag vågade gå vidare med ett mindre förlag också, för jag visste att ja, men de gillade det så pass mycket, så att då är det inte helt värdelöst, eller kände jag. För vi flyttar oss fram till 2018 när en helt vanlig familj kommer ut, och då händer ju någonting. Ja, det är för mig definitivt. För jag tycker ju att det är en utav dem, att den ligger, jag måste säga att den ligger på topp tre utav dem jag har lyssnat på. Och precis som det finns ett antal såna här liksom böcker som har ändrat saker och ting, eller som åtminstone liksom inte går i samma fåra som merparten. Jag tycker Snabba Cash med Jens Lapidus och sån. Jag tycker att de första böckerna utav Camilla Läckberg gjorde någonting nytt. Och jag tycker att en helt vanlig familj också bröt ny mark. Jag håller med. Det är alltså så berätta lite om den, för det, eller om det är överhuvudtaget att liksom släppa den och liksom reaktioner och allting runt omkring det. Ja, absolut. Alltså, mitt liv är ju både, eller i alla fall karriärsmässigt, men även privat faktiskt. Så är det liksom före och efter. Ja, naturligtvis. Det är ju, den förändrade ju allt, och egentligen så jag vet inte riktigt hur. Jag bestämde mig någonstans där också att ja, men den här ska stå på spänningshyllan. För att det hade varit boken tidigare, En nästan sann historia, som var den första som kom ut på Forum. Det hade varit så här oerhört mycket snack kring, är det en spänning eller är det en roman? Och jag började inse att jag skrev ju den utan att tänka på genre och så. Och sen började jag inse att ja, det är jäkligt viktigt, för att det finns bara, och så går du in i en bokhandel och så finns det i princip romaner och eller deckare. Och så då någonstans fattade jag ändå beslutet att ja, men den här ska stå på spänning, det ska vara spänning, men det ska inte vara en deckare, utan det ska fortfarande liksom handla om vanliga människor och så. Och sen och så fick jag den här idén. Jag har ju själv två döttrar och som är mindre, och då var de riktigt små. Men jag började, alltså jag kunde föreställa mig hur det skulle vara när man ska gå och lägga sig som förälder och försöka sova och döttrarna är ute någonstans och håller på med nätterna. Och hur ska jag kunna göra sova där? Och så började jag tänka på vad, hur skulle det vara och vad skulle hända om de kommer hem och någonting hemskt har hänt och sådär. Och jag minns det fortfarande att det var verkligen sådär att det var den första idén, och sen, och då låg jag själv och skulle somna, och sen dagen efter så gick jag upp och började skriva på just den här scenen när pappan Adam då försöker sova, och han vet inte riktigt var dottern är, och så kommer hon hem sen och så ser han att det blir på kläderna. Så att jag har alltid varit en sån där som inte orkar planera, utan jag får en idé och så sätter jag igång. Så satte jag igång och hade ingen som helst aning om vad det skulle bli. Och sen efterhand när jag hade liksom skrivit ur pappans perspektiv så kom det liksom automatiskt att ja, men nu måste jag ju berätta, för att pappan har ju sin syn på familjen, och nu måste jag berätta hur
dottern ser på det hela. För att hon har en helt annorlunda syn. Och så hade jag de två, alltså jag jobbade länge med de två delarna och hade liksom de två perspektiven. Och sen var det liksom, jag hade gjort mamman och Ulrika till jurist och pappan till Adam till präst, men jag hade egentligen aldrig tänkt på mamman. Och sen när jag hade de där två delarna färdiga så mamman måste också ha en del. Och kom mamman. Och då insåg jag. Och sen får hon ju en väldigt betydelsefull del i storyn, men det var inte alls tänkt från början. Det var ingenting jag hade planerat. Så det tog väldigt lång tid att skriva. Jag pusslade liksom ihop. Inte den smartaste eller enklaste vägen. Men det blev ju ganska bra till slut. Ja. Men som sagt, den kom 2018. Om vi nu, vi brukar prata om att något år tidigare än det, kanske 15, 16 någonstans där, så går en ganska tydlig linje när vi kommer in på ljudböcker. Ja, ja. Så att, och ljudboksmässigt, så alltså jag har ingen aning om hur det ser ut så att säga, försäljnings- eller lyssningsmässigt, och det är egentligen inte intressant. Men min teori är ändå att ur ett ljudboksperspektiv så hade den ju också någonting nytt att komma med. Mm. Nämligen flera uppläsare. Mm. Vilket, jo, det har förekommit. Tittar vi i USA så är det hyfsat vanligt. Men i Sverige så fanns det ingen som var gjord på det sättet. Nej, jag minns att när vi skulle lansera den så Ninni Schulman släppte en fristående bok som hette Bara du. Okej. Tror jag, som är två röster, det är en man och en kvinna. Och den lyssnade jag på medan vi höll på och skulle lansera en helt vanlig familj. Och då slog det mig att men det är ju självklart att i ljudboken så måste det vara tre röster. Mm. Så jag vet att jag sa detta liksom redan på första mötet när vi inför lanseringen och så sa jag, och ljudboken, där ska det vara tre röster så att det blir tre olika så. Och alla tyckte att och som du säger så var det nytt, jag tror inte. Återigen, det har funnits, det är inte unikt det på det sättet. Men för alltså två, ja, vi har recenserat någon där det har varit liksom ett parförhållande och liksom du får tjejen och killens perspektiv, och då är det ganska naturligt att det är två. Men som sagt, i det här fallet så var det, och det var tre så tydliga uppdelningar. Ja, vi håller inte på att blanda ihop saker och ting här, utan det är verkligen liksom alla tre på det sättet. Så även där så menar jag på att det gjorde någonting nytt. Det var, vi hade inte sett det förut. Så att jättespännande. Ett litet genidrag skulle jag vilja säga. Ja. Det är någonting mer där som verkligen tilltalar mig, att just att man märker sån stor skillnad när man skiftar perspektiv. Det blir en annan typ av upplevelse också, tycker jag. Mm. Farhågan med det är ju att om du har en lyssnare som har älskat den första rösten och sen så kommer en uppläsare som man inte tycker om. Jo, den finns. Jag vet ju att det finns vissa röster som tycker att jag tappar koncentrationen lite grann för att man byter och man måste komma in. Och det, men det är som med allt annat, det är en smaksak. Jag förstår det perspektivet också, men de har fel. men det är ju just det där att man inte vill ha radioteater är ju ofta en ganska återkommande diskussion. Så nej, det ska vara en uppläsning och det får inte bli för mycket. Liksom. Men samtidigt så i det här fallet så tycker jag, återigen, jag håller med. Jag tycker att det är genidrag. Och som sagt, den såldes till ganska många länder. Och det var väl kanske också en anledning till att Bonnier sa yes, vi har tre röster. Så. För det är klart att det var... Jag hade, innan den kom ut då, så hade den ju då sålts genom... Mina agent sålde den till... I början var det väl 20-tal länder och sen... Nu är det 35 språk som den finns på. Ja. Så att då hade vi ju ganska bra förutsättningar... i Sverige för att den faktiskt skulle funka, men sen vet man ju aldrig. Alltså min farhåga var ju hela tiden att nu blev den såld till en massa länder, men i Sverige var det ingen som ville. Men vi hade också den fördelen, tror jag, så här i backspegeln att ljudboksboomen var så pass ny. Precis. Så att när boken släpptes, jag minns inte om det var så genomtänkt
just då, men boken släpptes precis i början i juni, någonting början på sommaren. Ja. Och det var inte så många andra som släppte böcker då, för att det är ju traditionellt sett är det ju en urdålig säsong liksom. Då ska man släppa pocketböcker till sommaren. Men den här boken gick ju superbra hela den sommaren. Och nu, sen har jag fortsatt och släppa böcker. Men det är fler som har kommit på att det är bra för ljudboksmarknaden. Så att nu vill ju alla släppa böcker i... Men just då minns jag att jag var ju liksom trots allt ganska ny och oerfaren, så att vi kan testa och släppa hans bok då. Ge honom en chans där. Ja, och nu kan du liksom peka ut datumet att där vill jag ha det. Ja, nej, men som sagt, jag tror ändå att alltså, du låg precis i början på den liksom branta, alltså ur ett ljudboksperspektiv, så var det någonstans där som det blev varmans egendom att ha ett streamingkonto på någon av de stora streamingtjänsterna. Och det, då vill man prova någonting som liksom... Mm. Så att det är ett väldigt intressant läge. Ja, det är det. De två efterkommande böckerna efter en helt vanlig familj, de hade också fler uppläsare. Ja. Men inte den sista. Där har vi bara Jonas Malmsjö. Ja, men jag kände det ganska tydligt när jag skrev Lovar mig tystnad. De tidigare har jag skrivit i jag-form och nu skrev jag i tredje person och... Men på något sätt hör man liksom hur det berättas och det kändes tydligt att det här skulle bli bättre med en uppläsare. Men jag tror att perspektivet liksom gör... Det är inte så tydligt uppdelat i karaktärer som berättar själva, utan här är det en tredje persons berättelse och... hoppen mellan blir lite mindre tydliga och så det kändes bättre med en uppläsare och jag tycker att det fungerar. Och då väljer man en som alla tycker om, så behöver man inte vara funderad. Nej, nu är det inte så att jag bara väljer, men jag har ju önskat och då har jag tänkt att ta någon som jag gillar och lyssna på, för att alltså det är ju en sån smaksak. Ja, absolut. Och det är som sagt, det går inte att tillgodose allas önskemål. Så det är den, och det är ju egentligen lite av det fina, och det är precis som med böcker eller vad som helst. Alltså, är det som så att man ska skriva någonting som alla ska tycka om, då blir det ganska slätstökigt. Så att hellre att våga spänna bågen och faktiskt utmana. Och visst, det är klart att det finns de som jag vet att min fru la ifrån din bok för att hon tyckte att den var alldeles för läskig första. Det är väl en reaktion som man får. Ja, det får man nog ta. Hellre läskig än för tråkig. Ja, men jag menar det blir det för slätstruket så nej. Då är det svårt att bryta ny mark. Vi har ju varit inne lite grann på det redan i början, men inspirationen till böckerna, liksom, var hämtar du din inspiration? Jag skulle säga att jag försöker att leva mig in liksom i egna... Jag tänker, vad är det värsta som kan hända i mitt liv? Inte för att de här karaktärerna är jag direkt, men jag tänker ändå ganska vanliga familjeliv. Vad är det värsta som kan hända? Och ofta utgår jag ifrån den, liksom en händelse sådär, som jag berättade tidigare om en helt vanlig familj. Och i Lovar mig tystnad tänkte jag, vad skulle hända om det var min dotter som blev tillsammans då med sonen till någon som jag vet att det där är ju en gangster från min ungdomstid och han har suttit i fängelse. Hur ska man behandla det? Och den som utgångspunkt brukar jag alltid försöka sätta mig själv in i den situationen. Så det är den inspirationskällan. Det finns jättemycket läskiga saker i Skåne alltså.
som skulle kunna... Och på massa andra ställen också. Ja, och som förälder så är man ju utsatt. Absolut. Det kommer snart att märka. Tack för det. Många böcker. Ja. Och nu ska en helt vanlig familj kunna ses på Netflix till hösten. En liten... Måste ju kännas som en liten milstolpe. Om, jag vet inte om det är liksom drömmen. För, men jag tror att det är ganska många författare som... Typ alla. Först är det liksom att bli utgiven i utlandet och sen när det blir filmatiserad. Det är väl liksom någonstans där... Ja, jo, men det... Och det är liksom, man hör ju det är så många, så vanligt liksom att man blir kontaktad med från filmbolag och sådär som eventuellt är intresserade. Sen mynnar det liksom inte ut i någonting. Men nu är det liksom... Ja. Nej, det har jag varit tydlig med. Vi ska aldrig gå ut med någonting förrän det är filmat. För att de flesta filmprojekt blir ju öllen. Och det här har ju, alltså rättigheterna såldes ju för, innan boken ens kom ut. Så det är ju 5 år som jag har hållit på med den här processen. Till sist nu så... Det får ju nästan anses vara lite snabbt. Alltså det kan ju ta 10-20 år i värsta fall. Så. Det är ju det positiva med streamingtjänster, att de har ju fått upp tempot lite. Ja, men det är inte så. Netflix har väl typ något år från att de liksom har tagit rättigheterna på allvar och börjat skriva till att det ska komma ut i princip. Det var inte Netflix, var inte inkopplade från början, utan de har ju bara varit inkopplade i de senaste, vad blir det, 2-3 åren. Så när de blev till över liksom så... Från och med då så har det gått snabbt. Har det satts något definitivt datum när den har premiär? Nej, det enda jag vet är hösten någon gång. Ja, jag fick fram att det var det senaste jag läste också. Vi går se fram emot. Ja. Hur pass involverad har du varit i arbetet med alla delar liksom runt här? Jag har ju fått... Alltså, på kontraktet så är jag exekutiv producent. Sitter! Och det är sånt man alltid har sett i eftertexten. Mm. Jag har ju fattat vad det är. Jäkla massa jobb! Nej, men jag sa från början att jag vill inte... Alltså, de kan ju detta bättre än vad jag kan. Jag kommer inte in och peta en massa, men jag vill gärna vara med och få information och... Och jag har ju fått tycka till om allt. Sen har jag ju hållit det på en nivå, alltså... Ja, de vet vad de sysslar med. Men det har funnits saker i processen som har känts helt fel vid ett par tillfällen. Och då har jag ju kunnat gå in och säga, ja men det här känns inte alls bra, det här måste vi göra på ett annat sätt. Och då har de ju varit väldigt lyhörda och lyssnat på det. Ja, det är ju ett intressant process som man liksom... Ja, det är lite svårt för att, alltså, jag tror som författare måste man ju också släppa, man kan inte ha kontroller på den processen och det blir för mycket, man kan säkert lätt göra sig till en jobbig jäkel om man ska lägga sig allt möjligt. Jo, men när de skulle kasta Sean Banan i huvudrollen, ja, då var det som, nej, det var inte stopp. Man får nog välja sina strider för att inte framstå som en jobbig jäkel. Nej, för i slutändan så är du lika mån som produktionsbolaget att det ska bli såklart en bra produkt. Ja. Och då gäller det bästa är att om nu folk skulle tycka att det här är inte bra, så kan jag ju bara säga... Ja, jag fick ju inte Sean Banan. Har du fått se något av liksom färdigklippt material? Ja, det är inte helt färdigt, men jag har fått se liksom sådana här råkopier. Jag är väldigt nöjd, jag tycker att det ser... jättebra ut. De har lagt sig väldigt nära boken också och jag tycker de har fått med liksom också de moraliska frågorna som jag tyckte också var en viktig del av när jag skrev boken.
Hur kände du inför castingen när man presenterade skådespelare? Kände du liksom att det passade in, eller var det något som liksom kändes konstigt? Tänk, det var väldigt liksom in your face när man ser att det där är det där Adam liksom. Ja. Alltså jag vet en del kollegor som föreställer sig att det blir min film så ska det vara den här scenen. Jag tänkte precis tvärtom, att jag föreställer mig ingenting, för då blir annars blir man ju bara besviken om det inte blir just den scenen. Så att jag hade egentligen inga föreställningar om hur någon skulle se ut, mer än ja, man har ju bak när man skriver. Jo, det är klart. Men det var ingen specifik skål så. Så att därför blev jag inte heller besviken. Det var så här, det är lite chockartat när man först bara, man får bilder så här. De här har vi tänkt. Det som jag tyckte var kul var jag, och det visste jag nästan från början, att huvudrollerna, de här två tjejerna måste ju nästan ha amatörer, nya. Var hittar man 19-åriga tjejer liksom, som är från. Så det tyckte jag var skitkul att se. Och hoppas att de liksom kan få ett genombrott. Och sen Björn Bengtsson då, som spelar huvudrollen. Alltså för mig var han ju en sån där som, ja men jag vet ju vem han är. Han är en känd skådis, men jag hade inte någon djupare relation så. Men alltså, dels träffade jag honom på inspelning och han är en fantastisk ödmjuk människa. Och sen han spelar så sjuktansvärt bra, tycker jag, i den här. Han är ju en bra uppläsare också. Ja, det är också. Han sitter i den här stolen. Jag tänkte att han var skåning när han blev casten. Det har de också gjort jäkligt bra. De har ju verkligen castat in skånska. Sånt skit och säkert nej som inte ska. Men på Skåne finns det inget värre än när man kastar stockholmare som kommer dit och ska låtsas på. Nej, fast det blir ju inte autentiskt. Nej, alltså, det kan ju störa mig väldigt mycket om det är något, utspelas i Skåne eller Göteborg och sen är det liksom bara, men det är ju bara stockholmska överallt. Ja, det är alltså just den försök. Ja. Och visst kan väl skånska vara. Bara, skåningar hör ju direkt om de inte är en. Ja, självklart. Och jag menar, det är ju som en dialekt. Du kan ju höra skillnad på ett par mil. Vart folk är ifrån. Så är det ju över hela landet. Men just dialekter är ju, det är ju intressant. Vi har haft det uppe just i ljudboksinläsnings också. Jag brukar ju Olle Lönnius böcker. De var ju inlästa utav Christian Fex på skånska. Och sen så har de läst in dem igen med Jonas Malmsjö. Alltså jag tycker ju att det ger en, alltså böckerna, det är liksom, det luktar skånsk mylla när man läser dem. Och Jonas Malmsjö är fantastisk, men jag tycker faktiskt att har de inte gjort någon undersökning? Ja, absolut. Nej, jag förstår det också. Alltså, jag vill ju till Trelleborgsboken också. Eller jag ställde frågan. Kan vi ha en Trelleborg? Ja. Men det var ju blankt. Alltså, det hade blivit ramaskri i Facebookgruppen. Men jag tror det också. Men jag tycker ändå att det är att faktiskt våga. Tyvärr tillhör vi. Ja, det är ju så. Men som sagt, boken släpptes här i våras den senaste, och du har naturligtvis varit en del involverad. Men vad skriver du på nu? Är det någonting som... Nu har jag faktiskt påbörjat en serie. Jaha, det ser jag. Första gången. Jag har alltid dragit mig för det. Jag har liksom sett ett manus som en sluten. Så att när jag avslutar det så känns det som att nu är jag färdig med det. Nu vill jag vidare och göra någonting annat. Och så har du... I och med att jag har skrivit så om familjer och så har det ju inte känts naturligt att man ska samma familj i nästa del. Tråkigt för nästa skit. Som jag ändå tycker att mycket av mina berättelser som bygger på den här liksom trovärdigheten i att det här skulle kunna vara vanligare. Och då faller ju det lite om. Så att jag har aldrig tänkt sig, men sen vill man vill göra nya grejer. Med Lova med tystnad skrev jag i tredje person.
många som inte noterar det när man läser och lyssnar och så, men för mig var det en stor omställning. Mm. Och nu så vill jag utmana mig mest, så man kan tro att förlaget ligger på sådär om att du ska skriva serier, för att serier är ju det som går mest, men det har det faktiskt inte gjort, utan det var jag som sa att jag funderar på om jag skulle skriva en serie. Och då blev de glada också. Så jag har påbörjat en nu och det, ja, men det har sina utmaningar, hur man ska lägga upp det för att behålla intresset. Ja, det. Så du menar att du börjar planera lite nu istället för att bara skriva det på? Nej. Jag har skrivit ett första utkast och då är det fan man börjar planera. Just det ska komma fler delar. Mm. Mm. För lite sådär jobbar jag också. Jag kan planera bok för bok, men jag planerar nog inte riktigt övergripande mycket mer. Nej. Det blir lite, vet inte om det är bra eller dumt, men nej, det funkar. Men en lite intressant en koppling tillbaka till det här med filmatisering och så vidare. Mm. Just med tanke på att En helt vanlig familj är en... Det finns ingen fortsättning. Det går inte att göra någonting mera på det. Om man ser rent castingmässigt så ja, då är det är det slutna rummet. Och sen så liksom, om man tänker sig serie så skriver man på en serie så blir det första delen film, och sen så kommer ju alla se den skådespelare, Maria Wern eller vad det nu kan vara för någonting. Det kan ju faktiskt vara ett hinder. För hur som helst så, och så kan det ju nästan bli med röster i en ljudbok också. Ja. Och det kanske är lite därför som det blir sånt ramaskri när du byter uppläsare i en serie, just för att du faktiskt har den där rösten. Ja, absolut. Ja, men det är som att byta skådis i en... Ja, absolut, serie. Absolut. Det skulle inte vara... Det är klart att jag förstår att man reagerar på det, absolut. Mm. Men det gäller väl att skriva klart böckerna innan de börjar. Ja, måste hinna med det också innan de kastar sig över nästa. Ja, det är jobbigt, men någon måste göra det. Ja. Vi hoppar över till en av mina favoritfrågor. Berätta något som folk generellt sett inte vet om Mattias Edvardsson. Generellt sett vet väl... Det här skulle jag ha tänkt ut innan. Det var det borde ha tänkt. Jag fick frågan i förväg och tänkte, den frågan måste jag tänka på. Det är inte helt ovanligt. Många vet nog inte att jag har varit fotbollstränare och fotbollsdomare. Ser du? Det här... Trots att du kommer från fotbollsstadion Trelleborg. Tjonga med alla och allt. Jag spelade i fotboll fram till jag var 16 eller 17. Och sen började jag leva till för att jag vill träna. Så jag tränade i många år och sen dömde jag fotboll också. Mm. Ja, det är taget. Jag tror faktiskt nästan att du har varit inne och tursat lite grann på det, men som sagt, vi ställer våran samvetsfråga. Lyssnar du själv på ljudböcker? Ja, men det gör vi. Jag ser det som ett bra komplement. Jag hinner ju läsa mycket mer tack vare att jag läser och sen lyssnar jag. Tack vare det så kanske jag skulle säga att jag konsumerar dubbelt så mycket, för att jag kan lyssna när jag gör annat. Passar väl vissa böcker bättre och många tycker att jag har den fysiska boken, läser och sen går jag över till att lyssna och sen läser jag ibland på mobilen. Mm. Så att jag kombinerar mycket och tycker inte att det spelar någon... Alltså för mig spelar ingen stor roll hur jag får berättelsen, om det är ljud eller...
Och sen så brukar vi då liksom när vi ställer frågan om favoritinläsare eller uppläsare säga men du får inte välja någon av dina, de som har läst. Men du har ju liksom, du har ju hela, du har ju allihopa med dig. Så att, nej, du får känna. En sak som jag gillar, inte en specifik uppläsare kanske, men jag gillar när författare läser. Mm. Absolut. Och jag har ju också förstått att det är många som inte alls tycker om det. Men jag gillar det. Jag tänker att det ger någonting lite extra, tänker jag. För att författaren vet exakt hur den här texten. Alltså, det blir en lite annan grej. Håkan Nesser är ju fantastisk. Han är suverän. Precis. Sen kanske inte alla kan, för det är naturligtvis inte så att... Så den där tredjeborgaren som du ville ha och läst lov i tystnaden, vi hade inte bort vem som helst med Mattias. Ja. Men Kristoffer Karlsson kommer ju undan med sin lite omgjorda halländska. Han är också duktig. Jag gillar det, men jag har ju förstått också att det kan vara lite... Sen kanske man inte... Alltså jag förstår ur ett förlagsperspektiv att du måste med undersökningar och liksom att du vill naturligtvis att boken ska sälja eller bli lyssnad på. Men som sagt, jag tror ibland att våga gå nya vägar. Alltså ibland så måste man våga och för annars så... Alltså, Det är lite för mycket enkelriktad. Ja. Och det gäller både vad det gäller liksom genrer och böcker och inläsare och sånt. Ja. Ibland så måste man våga ta ett steg. Man kan misslyckas, men man kan också lyckas. Det är sant. Och det gäller ju inläsare överhuvudtaget. För att det blir ju en... Alltså, jag vet att Jonas fick vi... Jag tror vi var ett år i förväg och ändå så var det liksom svårt att hinna med och så. Och det blir ohållbart i längden om samma inläsare ska fighta som alla. Man måste ju våga plocka in nya röster också. Ja, och som sagt vi hade två debutanter här senast och då sa vi det att det kan vara svårt att vara debutant som författare och sen ta debutant som... Det blir svårt, men som sagt att ha ett par böcker och sen ändå liksom våga släppa in nya röster. Jag tror att det är någonting att... Om det inte blir AI för hela slag. Det kan det ju också det, bli. Men innan dess så kan vi försöka släppa in lite nya röster. Så. Ja, det var vad vi hade i våran frågelåda. Nu får man äta massarin. Tack så mycket för att ni ville komma till Sundbyberg.